God morgon höll jag på att säga, men välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Jag har fått lite förfrågningar om, kan du inte snälla göra ett bra fyspass för paddelspelare? Det tänkte jag att jag skulle göra, så idag så ska jag joina Linus Frost i hans fysträning. Och han tränar ju med Pavel som är före detta hockeyproffs och tränar numera elitidrottare, vanliga människor. Så vi ska ta rygg på hans träningspass idag och jag har hört att det ska bli riktigt jävla köttigt. Så vi går in här på time och sätter igång. Jag är nervös. Nu tränar vi med Linus paddelspelare. Idag är det anpassat för paddel då, eller? Det stämmer, det är anpassat för paddel. Det som vi kommer göra idag är att vi kommer fokusera på Linus snabbhet, spänst. Vi kommer också från tanke till handling. Jajamän. Som är jätteviktigt när man spelar paddel. Ja. Ifrån att du då ska ta ett beslut till att du ska ut och slå tillbaka bollen, så är det ganska mycket som sker inne i kroppen. Med de övningarna som vi gör idag förbättrar Linus helt enkelt. Så han kommer bli en bättre paddelspelare. Vi kommer börja med uppvärmning och sen så kör vi vidare helt enkelt. Come on. Vi värmer upp Linus. Ja, kör vi. Det brukar... Är du uppvärmd? Ja, typ. Eller coach, är jag uppvärmd eller? Ja, alltså, jag tycker det känns uppvärmd. Du är redo. Ja, ja. Hur ofta kör du sådana här fyspass då? Jag försöker få in runt 4 stycken i veckan ungefär. Are you telling me the truth? Ja. Så är det. Ja. Du är proffs och du vill bli bättre. Ja. Måste vi träna mer också. Och så är det. Ja, det är känner du igen den här Linus? Ja. Det är ingen nytt, va? Jag älskar den. Det vi ska göra nu är att vi ska fokusera på din tanke till handling. Ja. Var har du fötterna någonstans? Vilken vinkel har du? Ja. I, om det säger vristerna och de här grejerna då. Allt det kommer vi jobba med. Så vi kommer börja med en singel i varje. Ja. Kommer du ihåg? Yes. Upp på tårna. Ja. Lätt böjning i bena. Ja. Och så tryck ner de här. Ja. Okej. Varsågod. En i varje. När han är ute på paddelbanan i paddelkorten. Så att en boll kommer snett över då. Ska han ut till den. Ja, men då kan han inte stå. Och gör så här, det är ingen bra vinkel för ryggen. Nej. Utan om du däremot har koll på dina fötter här någonstans, du har jobbat på din koordination, då kan du snabbt komma ut där och slå tillbaka bollen. Och du är snabbt tillbaka in i positionen. Så det är därför vi gör den här. Och det är därför Linus kör enormt mycket steg. Paddel, golf, hockey, vad som helst. Vi vill använda hela kroppen. Så vi kan sno ganska mycket energi från armarna. Så det är att vi fortsätter jobba med armpendlingen. Hitta den tajmingen. Så det som många missar är att de faktiskt ska använda lår. Just det. För att när man står här uppe och spelar paddel eller du står här uppe och spelar hockey liksom, det är svårt. Det blir svårt, utan du måste våga vara obekväm. Ja, så ner här, upp på tårna och sen jobba med armarna. Pam, pam, och sen ska du bara smälla. Vi jobbar med här också är då naturligtvis lite mental coaching. Ja, exakt. Han är väldigt positiv. Vi jobbar med att hålla lugnet under pressade situationer. Men det är han väldigt bra på. Det är jag grymt faktiskt. Alltså det här, vi är fortfarande på uppvärmning. Men jag gillar det. Det vi ska göra nu är att vi ska jobba lite på hans benstyrka och explosivitet. Ja. Så vi kommer hoppa upp för den här läktaren. Mm-hmm. Och tanken är då att han ska vara, det ska ske tyst. Så att det ska liksom inte vara tunga steg här i. Nej, vi ser. Ja. Yeah. Precis. Spetsnas. Och så använder vi armarna och så drar vi upp. Helvete. Så ska det se ut. Det är lite psykande med en fyscoach som liksom bara dansar genom det man ska försöka klara av. Det är ju lite fusk nu då med tanke på att jag är 1,30 och han är 2,10 och vi ska hoppa på samma höjd. Men jag klagar inte. Jag säger det bara innan. Grym. Nej, jag hörde inget. Och grejen är så när man kör hopp och spänst och snabbhet så är ju grejen att du måste ha mycket vila. Åtänkligt. Det krävs oerhört mycket av kroppen att göra de här grejerna. Just det. Men när vi väl kör lite, nu står det fullt ös varje gång.
Du väger ett visst antal kilo. 105, lite mer exakt. 105. Ja. Och när du hoppar ner här så ska dina knän, vrister, fötter, allting ska ta emot den. Mer än 105 kilo, för du får ju mer kraft om du ska ta emot. Ja. Och det som vi vill göra är att vi vill stärka upp allting runt dina knän. Ja. Och brister. Så därför gör vi den här övningen. Den är skitbra. Man går här, ska också försöka vara så tyst som möjligt. Och landa lite mer på främre. Och så ta emot, landa mjukt. Det som jag gör här är att jag skickar ju armarna uppåt. Ja. Just det. För att ta bort belastning från knäna och fotlederna. Så härifrån. Skicka upp och landa. Mm. Kontrollera. Ja. Så ser det ut. Men det är för att stärka upp knäna i landningen liksom. Stärka upp knäna, för grejen är så här att när han är ute och spelar Linus då, han belastar ju sina knä, sina fotleder oerhört mycket. Det var samma när jag spelade hockey själv. Du utsätter dem för enorma krafter. Därför är det så viktigt att man tränar upp runt omkring dem så man säkrar dem och undviker skada. Sjukt bra. Det vi ska göra är att vi ska använda läktaren igen. Vi vill ha lite lutning, lite motstånd för benen. Och så ska han bara spurta upp varje trappsteg helt enkelt. Jag drar då. Nu kan man säga att uppvärmningen är klar då. Powerträningen i alla fall. Och det vi ska göra nu är något som är oerhört viktigt. Ja. Och det är för... Alltså det behöver inte bara vara för att Linus är proffs, utan det kan man göra för alla människor. För mig också då. För dig också, precis. Utan det handlar om att ha ett bra båltryck. Just det. Allting börjar med att vara stark här. Stant. Vill man undvika ryggskador, olika slitageskador, jobba upp en bra stark bål och lär dig. Okej, okay, ja, men här om jag spänner här, då kan jag dra mig fram och bak. Lite så jobbar vi med Linus. Handen under, här ska han då tänka att han spänner naveln emot ryggraden. Sen kommer han sänka ner ett ben. Och sänka upp. Och det som är det viktiga här är att han behåller båltrycket hela tiden. Aha. Han får alltså inte tappa ryggen ifrån handen. Nej. Och tappar han den, då får han vända tidigare och sen jobba upp det för att kunna gå. Så han går bara så långt han kan. Precis, tills han tappar trycket. Du kan tänka naveln mot ryggraden. Just det. Så att du får den vinkeln att du... spänner fram här och kan hålla det. Mm. Så det är det vi tränar på här. Här kommer ju åtta till sida. Har du satt in handen mellan här nu, Pippi? Då har du inte haft någon kvar alltså. Det är sånt jävla tryck! Ah, ja. Det är de här tre, alltså det här är själva basen. Mm. Sen så är det en cirkel som vi kör. Ja. Många gånger då? Det här kommer vi köra tre set av. Tre set av, ja. Så nu har vi gjort det som ni såg tre gånger. Tre runder. Nu ska vi göra någonting annat. Padden som sagt, och bänkpress och knäböj och alla de här grejerna, marklyft. Det är också bra träning, men det vi ska göra nu är att vi vill ha träning som är kopplad till hans paddel. Ja. Stabil, du ska ha balans, du ska ha styrka, du ska ha kraft, alla de här grejerna. Ja. Och det får man jättebra om man kör i en kabelmaskin. De flesta gymmen har ju det. Så det är någonting vi ska utnyttja. Då ska den gå igenom axeln kan man tänka. Så är man här nere. Det finns då fas 1, fas 2, fas 3. Fas 1, då är det här. Push fram. Ja. Fas 2, då går du upp. Och trycker fram. Just det. Sen då när du börjar klara de här med korrekt tryck. Då går du på fas 3 när du öppnar upp höften. Och trycker igenom. Ja. Det jag vill inte att du ska vara här så att du har dem. Utan ha lite mer bredd på dem. Du kan vrida den lite grann. Paddel är ju ofta ganska... jobbar inte så liksom. Spänn fram. Axlar bak. Stolt hållning. Och sen går vi in och tar den. Och här varierar man lite då beroende på var han ligger i träningen. Ja. Olika antal reps, set och vikt också för den delen. Idag kommer vi köra 3x5. Och när vi gjort pusha går vi över till dragen. Och det är samma sak här. Höjden här ska vara på axelnivå. Innan vi går in, axlar bak, lätt påtryck här. Och här är samma sak, inte ha fötterna på en linje utan bredda ut dem för att få balansen. Tänk i paddel, ni spelar väl inte så här eller? Nej. Eller hur? Vi försöker ändå härma det. Tre, fas 1, fas 2, fas 3. Så fas 1 är ju statiskt. Ja. Fas 2, då pumpar vi ännu mer. Ja. Fas 3, då börjar vi här och så vrider vi så. Ja. Bra.
man säger också att de här övningarna, när man kör dem tungt och kör dem intensivt, det blir väldigt jobbigt för hjärta också. Hjärta och lungor kommer komma igång på det här med. Det är bara att titta. Nu svettar jag. Ja. Spänn bågen här. Armbågen ska bara små på vattenytan. Grymt. Då får du gärna använda eller höger ben och pumpa lite för att dra den bak. Yes. Jättebra. Det vi har här är att jag vill ju alltid blanda in lite explosiva rörelser för Linus även när han är trött. Ja. För vad händer sen till matcherna? Ja, precis. Han spelar mycket 3-set ju. Ja, jag jobbar ju det. Lära sig att prestera även när man är helt slut. För exakt. Då får matcherna avgörs. Ja, men det är ju absolut så. Kommer det vara överkroppsrotation? Kommer ut en bit ifrån, samma sak här, axlar bak, spänd bål. Och sen vill jag inte att vi ska inte ha spikrak armar. För då utsätter vi armbågarna för onödig belastning. Ja. Den är lite lätt in. Och sen så jobbar vi med att spänna bålen först. Och rotera den över. Hålla lite grann tillbaka. Excentriskt tillbaka. Exakt. Ja. Och sen. Pam! Och den gör vi 6 stycken för sida på. Sen har vi direkt efter. Vi undviker svaret helt enkelt. Så då har vi axlar bak. Samma sak här. Spänner här. Och sen så drar vi svär. Håller axeln bak hela tiden. 6 Kör ni alltid så här tufft eller är det bara för kameran? Jag har sett Linus själv på gymmet. Då sitter han på den här benövningen och svar på sms. Det är därför man ska skaffa sig en PT. Grisa nu! Har vi mycket kvar eller? Nej, det är den här. Så ska vi över till en annan del av gymmet. Mellan 12 och 1500 meter ungefär. Så går vi på bandet och där är det Mara. Sen är vi klar. Nej, det... Just det, vi ska köra intervaller också. Intervaller också. Bra att man valde det mentala passet då. Gärna så här, Linus kommer berätta lite för mig att, men fan, det känns i armbågen när man spelar paddel. Det gör ont ibland när man... Vi ska göra nu är att vi ska stärka upp hans underarmar. Okay. Så att när han väl spelar så kan den ta emot ganska mycket av kraften. Han slår och kraften som går in i armen. Och det gör vi med den här övningen. Vi tar den ganska nära, axlar bak. Sen jobbar vi med raka handleder. Då rör man inte handen. Inte så, inte så, utan de ska vara raka. Här kommer du göra 10 stycken. Sen går vi ner här. Men det är en bicepscurl eller nej? Du kommer känna på detta. Ja, okay. Många tror att, men det här är en bicep. Nej, jag var undrar. Man kallar den för bicepscurl. Ja. Men det kommer kännas under armarna. Okej, okej. Okay, okay. Du kommer köra 10 stycken innan. Och sen kommer du köra 20 stycken där du rullar ner armarna. Just det. Rulla tillbaka. Rulla ner, rulla upp. Och där kör du 20-25 stycken. Och sen, avslutande. Oj. 10 stycken. Med strikt form. Är exakt samma som först. Samma som först. Exakt. Ja. Och sen kör vi blicken lilla stjärna efter. Får se om det är så att du har tagit ut det hela vägen. För har man tagit ut sig, då kan du inte stå så här. Okej, vad ska vi lägga på nu då? Ska... Okej, så först 10 här. Max. 20 stycken nu, Linus. Oj. Hela vägen ner så. Så där. En 10 till. Ja. Enkelt, enkelt. Ah! Och så kör vi blinka lilla stjärna. 5 stycken. Åh, ja, du tar tid. Första 3 är inte så jävla jobbigt det. Nej, ja, come on.
Håll emot. Fan vad bra. Lite stjärna då, får vi se. Stark alltså. Crossfit under armarna. Nu kommer vi att köra 30-30 intervaller. Det var 30 sekunder max speed, max tempo. Sen kommer du få vila 30 sekunder. Så kommer vi repetera det 8 gånger. Shit. Och så kör vi 3 set då. Det är sjukt många. Ja, där måste vi ha 7-6-3. Jag körde intervaller igår. Du börjar på, du brukar köra på 20,0 eller hur? Mm. Tanken med dessa intervallerna är förutom att det är väldigt bra för hjärta och lunga och då gör det här, kunna repetera det här, är ju att han kommer bli så fruktansvärt trött att han måste bara bestämma sig. Ja, det är bara att köra. Det finns inget annat. Och det gäller att pusha sig igenom den gränsen och det är därför man kör de här intervallerna. Just det. Fast sen när han kommer med tuffa situationer på matcherna, ja, men han har redan tagit sig igenom. Han vet att han klarar. Det är tufft. Mm. Precis. Är ni redo, grabbar då? Ja. 3. Ja, 30 sek. 3, 2, 1. Och där går vi. Härligt att ha lite konkurrens idag, Linus. Ja. Hela vägen här nu, gubbar. 3, 2, 1. Vila. Hur känns det? Det känns i valen alltså. Och nu bara 7 minuter vila då. Ja. 2 veckors vila nu. Bra jobbat, gubbar. 2, 1. Och där går vi. Bara ligg i här nu, gubbar. Kom igen. 2, 1. Vila. 5, 2, 1. Och där går vi. 5, 2, 1. Vila. 3, 2, 1. Och där var ni färdiga. Tack, Jan. Herregud. Bra, Linus. Simma tröjan då. Riktigt bra. Riktigt bra. Oj, oj. Rocky Balboa. Ooh! What are we doing, man? That's disgusting, man. That's disgusting, man. Okej, gubbar, jag känner att ni körde tuffare pass än vad ni brukar bara för att jag kom. Du ner på det lite skulle jag säga. Ja, vi gjorde det lite lättare för din skull. Vi kör ju 3 timmars pass. Ja, det är så va? Ja. Idag bara 2. Idag bara 2, ja. När har han tävling? Han har tävling på helgen. Hur många dagar har han kvar? Ja. Och sen så sköter vi träningen ut efter det. För han ska ju vara så bäst som möjligt när han lirar. Och han återhämtar och häller den biten liksom. Återhämtning, olika faser i träningen, periodisering, allting gör vi för. Ja. Han ska träna för att han ska fungera på sina paddelmatcher. Just det. Ja. Och det är ju liksom 3-4 gånger per dag, det kommer inte ge så mycket i en säsong. Tyvärr, det kommer inte göra det. Det är kul att få träna hårt. Ja, det är. Ja, det är kul. Ja, det är... Som proffs måste man lära sig hantera skador. Hur återhämtar man sig? Och sen då våga. Jag vet att det är svårt för du är vinnarskalle, Linus. Det gäller att kunna backa av lite för att sen återhämta sig. Ja, för att kunna prestera bättre. Tyvärr, man kommer skada sig. Måste hantera det på rätt sätt. Exakt. Mm. Du är ju ett x antal kilo tyngre än alla andra. Precis. Så det är hårdstid. Han är coachable, han är sökande. Han frågar ju, och det är det som jag vill från alla jag jobbar med. Liksom. Ställ frågor. Jag vill alltid kunna förklara varför gör vi en övning och sen sätta in den i en situation. Och är det så att man är intresserad av paddelfys eller fys i allmän, så kan man gå in på min Instagram, @niklaspavelcoach. Perfekt. Och så skicka DM till mig. Spelar ingen roll om man inte bor i Göteborg till och med. Det behöver inte vara. Nej, det behövs inte vara. Tack snälla för att ni hängde med. Hoppas ni blev lite inspirerade. Det blev jag. Och testa de här övningarna. Det spelar ingen roll om du inte liksom är proffs som Linus. Så länge du spelar paddel och vill bli bättre på banan så är det värt att ta jobbet. Ses på nästa. Nu ska jag dö. Det är så här han skadar sig. 3, 2, 1. Uff. Det här är en osanktionerad övning då. Exakt. Det är ett samarbete med Circus Maximum. Wow.